11.44 i matte 1b, matte 1bc och 11.33 i matte 1c. Rita av faktorträdet och skriv tal i rutorna. Okej, vi har A. Skulle göra det. 48. Har vi 2. Och, kanske de vill inte, därför att vi skulle ha 48. Kan vi göra då? 6 och 12 och 4 kanske. Ja, 12 och 4. Varför vill jag göra 12 och 4? Därför att jag är inte fri i händerna. 12 skulle man kunna skriva 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Och 4 skulle vara 2 multiplicerat med 2. Då är jag det. Men om jag är fri om händerna så jag skulle skriva så här 48. Så tar jag 24 och 2. Sen tar jag det här. Så har jag 12 och 2. Och sen 4, och 3. Och sen, 6 och 2 skulle jag skriva. Och sen 3 och 2. Så, för att dela upp talet för det primfaktorer så jag skulle ha gjort det. 2 multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 3. 16 gånger 3. Ja, jag skulle ha gjort det på det sättet. Eller 48 kan man göra så med 16 och 3. Då har man den här 4 och 4. Så kan man göra det med 2 och 2. Och sen 2 och 2. Så ser man att du har alla 4 där redan. Alla 4 tvåor. Vilka positiva tal är 48 delbart med? Nu kan vi göra. 48 kan vi är delbart med. Delbart med. Vad kan vi säga? 2 först. Och sen 4. Och sen 8. Sen 16. Och kanske 3 före. 3. Finns det mer? 24. Nej, 6 till och med. 2 gånger 6. 12 kan det vara. 3 gånger 4. 3 gånger 8. 24. Finns det mer? 3 gånger 2 är 6. 3 gånger 4 är 12. 3 gånger 8 är 24. Jag tror det finns inget mer. Jag kan inte se mer. 8, 24. Dividerar med 8. Gånger 6, ja. Det paret gör 12 och 2. 4 och 24. 8 och 6. 16 och 3. Finns det mer? Jag tror inte det. Och naturligtvis vi har också 1 och 48 då. Det är inklusive också. Man kan dividera det med 1 och 48. Jag brukar glömma det. När jag tittar bara på dem. Jag ska leta efter, inte den uppenbarliga. Okej.